Nej, så är vi inte rätt Discord, det är äckel. If you ever fucking say that one more time, I swear on my mom. Calm your titties, boy. Man, titties. Every day I'm in the streets trying to get some fucking heat, trying to cop some fucking shoes, trying to get some fucking loose. Every goddamn day, I don't even give a fuck. Call your mama a quick Becky, what I want. Hey, stop begging, eh? You fucking gay boy. Stop begging me. You fucking gay boy. Very nice, very gay, very nice. Every goddamn day, bitch, I'm posted up. Posted up. Call me Rick Rose, cause I'm roasting your mama. Käften, snorval. Åh, det är några som är rånare med sin station här, jag ska gå dit och döda dem. Jag ska gå in och döda dem nu. Oh, jag äger 10 redan, jag vet inte det. Vad är 10? Clown. Vad är 10 är det för clown? Det finns ingen clown som är 10. Jag kommer in på rösten. Ja, snart. Jag ska bara döda dem också. Vilken server tycker du ska gå in på? Någon bra. Jag går ut på Rust, okay. Jag ska bygga en bas i den. What the f... What the freak? Police, police, help me! This bad man shot me! This guy shot me, man. Help me, police.